jag tänkte så här, det har ju skrivits en bok om dig av David Lagercrantz. Ja. Jag tänkte bara liksom beskriva dig så här i början nu med baksidan av den här boken. Bara så lyssnarna får en hum om vem det är som sitter mitt emot mig. Okej. Okay. Håkan Lans kallas ett geni. Han är en av uppfinnarna bakom datormusen, innehavare av patent för färg i datorer och skapare av ett system som snart blir världsstandard för all världens båt- och flygtrafik. Boken då skildrar en värld av patentstölder, utpressning, spioneri och sabotage som väntar den som hotar industriella intressen med ny revolutionerande teknik. Alltså, wow, Håkan! Alltså, är du ett geni, Håkan? Nej, det är absolut inte. Men det står så i en bok. Nämligen. Ja, jo, men det var för att sälja mycket. Datormusen, det är en sak som då har diskuterats under väldigt många år. Under 50 år. Ja. Det jag gjorde, den blev ju då den första serietillverkade muskonstruktionen. Och den första som köpte dem, som var kund, det var Apple. Det var Steve Jobs. Som köpte din uppfinning? Ja. Jag har den med mig, så den ska vi se här. Den som Steve Jobs köpte in åt Apple. Så här. Ja. Och som då egentligen är grunden till, liksom en av grunderna till datormusen. Ska jag ta fram den på en gång? Ska vi unna oss det? Ja, jag tycker det. Så är det avklarat. Ja. Så behöver ingen fundera på vem som gjorde det. Det var... Vad fnittrar du åt? Maja, vill du se min mus? Nu ska vi se vad det blev. Här. Du har som en stor platta med någon sorts... Det där är ju farligt nära en datormus ändå. Ja, jo, så är det. Men vi kallar det för pointing device på den tiden. Pointing device. Och det där Håkan är en datormus du håller upp. Och ja. Den här uppfann du 1971. Ja. Alltså många år innan Steve Jobs började göra datorer. Ja, 1976 började han med Apple. Du är för fan före Steve Jobs. Alltså jag, Steve Jobs kan ju slänga sig i väggen. Nej, alltså, Håkan. Nu är det så här, va. Jag lärde känna Steve Jobs. Uh-huh. Så att jag träffade honom ett antal gånger. Och jag blev väldigt imponerad av Steve Jobs. Han verkade ju... Ja, han var nog inte inbiten tekniker. Nej. Men han var en väldigt drivande person. Och vi ska också bara, Steve Jobs är då grundaren av Apple. Grundaren av Apple, ja. Men kan du visa lite då, och det här är då din prototyp från 1971 som Steve Jobs senare köpte in och som då, vill jag mena, även om du är lite födmjuk, är liksom själva grunden till att vi har datormusar idag. Du får inte ens opponera dig, jag ser att du försöker, ja, men du håller ju i en datormus. Ja, den är ju den meningen att det är ju en knapp man trycker på och man håller den i handen och det är en sladd, va? Ja. Så det är ju väldigt nära. Otroligt. Så det är ju en kul grej. Och här ser man faktiskt, jag har lagt dit en meny här, det står faktiskt vad man ska göra genom att man pekar på olika rutor och så trycker man, så gör den det. Det är som ett kortkommando. Ja, det är precis. Kan jag vara så fräck så att jag slänger in att du har uppfunnit kortkommandon också? Nej, det är nog många som har gjort det där. Ja, men det är ju farligt nära ett kortkommando. Det kan man ju på sätt och vis säga, ja. Ärligt svar nu, tror du att datormusen idag hade sett ut som den gör om du inte hade funnits? Ja, det tror jag. Alltså, det är naturligt att det skulle bli en sån utveckling. Det tror jag att det hade blivit. Men det kanske inte hade hetat datormus, det hade hetat något annat då. Ja, men det hade ju kunnat se ut på väldigt många sätt mer än att man rör en mus över ett bord. Jo, så kan det vara. Ja, det är ju kittlande då att datormusen, som ju måste vara en av världens mest använda tekniska prylar, om man ska säga, att delvis ligga bakom den. Alltså, jag försöker komma åt någon sorts hybris här. Ja, den som faktiskt gjorde det före mig, det var en amerikansk professor som heter Douglas Engelbert. Och han gjorde en datormus utav trä. Ja. Och så satte han två hjul, ett horisontellt och ett vertikalt hjul. Ja. Det jag gjorde, det var ju en helt annan metod. Douglas Engelbert gjorde det här strax före 1970, tror jag det var. Ja. 68 ja. Något sånt där. Och jag gjorde den 70.
70, ja. 71 kanske. Men man kan väl säga att liksom du och Douglas och kanske någon till på olika sätt bidrog till att datormusen kom. Så kan man ju säga. Ja, jag anser inte att det var varken jag eller Douglas Engelbert. Jag brukar kalla för att datormusen är egentligen en evolution. Va? Så är det. Jag har ju varit med om en hel del märkliga situationer. Jag föredrag. Du skulle kunna flytta bort den och så svara på frågan sen. För det blir svårt att klippa annars. Alltså, okej. Okay. Det är jag som övertänker här borta. Ja, det tänker du. Jag gör mitt bästa. Det är strålande. Vad var min fråga nu? Jo, så ställer jag igen. Nej, men just, jag kommer försöka komma åt någon hybris här. Ja, jo, så här var det, va? Det var inget stort överhuvudtaget. Den hade sålt efter 2 år så hade de sålt 70 exemplar. Ja. Men ett antal år senare så sålde de 70 000 i månaden. Men visst är, alltså, det finns väl egentligen ingen uppfinnare som lever idag som har liksom den framgången som du har haft? Eller? Jo, det finns det i nog. I Sverige? Alltså, jo, det finns det nog i och för sig. Va? Vem fan skulle det vara? Ja, det, ursäkta det, språket. Det vet jag inte. Alltså, det, återigen, därför man har inte tid liksom att bry sig om det som har varit. Det är ju spännande. Vi ska komma in på allt det här med liksom patentstölder och advokater och spioneri och allt sånt där. Men jag tänker att om man bara ska liksom sammanfatta de tre uppfinningarna som du har liksom blivit mest känd för, som du kallas urfadern till, och börja med det här GPS-systemet som du utvecklade. Och det här, den här tekniken, om man sitter i ett flygplan eller åker en båt, så är det ju tack vare den här tekniken som du utvecklade som piloter kan se att nu kommer ett flygplan där. Ja, då är det så att det blev alltså världsstandard. Ja. Det är en väldigt komplicerad process. Du måste ha 160 länder som säger ja till det. Ja, just det. Annars funkar... Ja. Om man tittar på världens transporter så går alltså över 90% går via fartyg. Och framförallt alla obehagliga laster som sprängämnen, krigsmateriel och smuggling av narkotika och droger och så vidare går alltså via fartyg. Mm. Officiellt så presenteras ju systemet som ett säkerhetssystem. Man vill förhindra att fartyg ska kollidera med varandra. Mm. Och då blev det alltså genomfört som obligatorisk världsstandard för sjöfarten. Vem driver igenom en sån sak? Det gör FN, och det är FN-organet IMO. Men när du sitter på ett flygplan, kan det inte vara kittlande för dig att veta att det är liksom, det är min teknik som är grunden till att till det som piloterna använder? Nej, alltså det var ju målsättningen. Va? Börja med det här. Va? Om vi går in på nästa uppfinning då. Det här liksom färggrafik för datorer. Mm. Och försöker förklara lite varför du är en av anledningarna till att vi har färg i datorerna. När jag var ung så var det svartvitt tv. Mm. Och så kom det färg-tv. Mm. Men alla bildskärmar, för det fanns ju även datorer då, va? Vad pratar vi om för år nu? Ja, alltså vi pratar om slutet på 60-talet. Ja. Då blev det ju ganska naturligt att säga det. Skulle man inte ha färg till datorerna? Och då gjorde jag ett förslag. Och så byggde jag en prototyp på det där. Och när du då visade upp den här datorn, så var det då första gången folk såg en dator med färg i sina liv? Ja, det fanns väl de som hade gjort det då. Det fanns ju semigrafiska och kunde visa på en skärm. Men det här var alltså fullt grafiska bilder. Mm. Du kunde rita precis vad du ville, va? Mm. Det var väl helt revolutionerande på den tiden? Ja, det var det väl i den meningen att det fanns inte bildskärmar att visa det på. Vilket var det första problemet. Ja, oj då. Och hur stor påverkan har det haft för datorer framåt, den här tekniken? Alltså, vid den tidpunkten så fanns det inte just några färgbildskärmar. Va? Nej. Och det gjorde det att man kom ut på, så att säga, en jungfrulig marknad. Då. Ja. Så tyckte man alltså jättehäftigt, alltså färgbilder, alltså färg-tvn har just kommit och nu kommer ut färgbilder som produceras in i en dator. Ja. Så att man hade ju inte någon att konkurrera med då. Nej, du var helt ensam. Nej, det var det som var grejen. Va? Mm. Så det gäller ju liksom att vara vid rätt plats, vid rätt tidpunkt. Och så göra det här och släppa ut det. Ja. En annan fråga som kanske är mer privat på något sätt, men liksom hur mycket pengar har du tjänat genom åren? Hur mycket pengar har du dragit in genom åren?
Säg inte att den är dålig. Nej, snälla, snälla, snälla. Vänta nu. Så här är det. Jag får alltså... Och på tal om geniala uppfinningar så är det här avsnittet i betalt samarbete med den lite festligare datingappen Smitten. Smitten? Smitten. Smitten? Smitten. Smitten! Vad är din bästa raggningsreplik, Mari? Alltså jag gillar inte dem. Vad fin du är. Vill du veta min? Nej. Okej. Okay. Hej. Jag är kompis med Mauri. Det är en hyfsat bra. Men nu är ju själva grejen med Smitten att där behöver man inte de här raggningsreplikerna och sånt. De har istället massa roliga spel som liksom isbrytare som gör det lite roligare och lite enklare att börja chatta med den man har matchat med. Till exempel har de ju Guessery. Det låter lite konstigt, men det är som ett ja och nej-spel som du kan ha med din matchning som gör det lite roligare och chitchatta med varandra. Woo! Det finns ett lie detector, som ett litet spel där man får så här, svara ja eller nej på olika påståenden om en själv. Ja, du har suttit häktad. Varför det? Det är ju en jättebra start på en konversation. Jo! Med det sagt så rekommenderar vi alla gå in på Apple Store eller Google Play och ladda ner Smitten och prova det själv. Eller tipsa en kompis som kanske behöver få mysa ner sig lite i höst. Tack, Smitten! Tack, Smitten! Hur mycket pengar har du dragit in genom åren? Alltså den frågan har jag aldrig fått. Däremot, har du aldrig fått den? Nej, jag har fått frågan, du måste vara mycket rik. Ja. Men vad det gäller mängden pengar, där har jag inga kommentarer. Inga kommentarer? Nej. Alltså jag brukar säga så här att jag har aldrig haft någon ambition att försöka bli rikast på kyrkogården. Nej. Jag nöjer mig med att vara rikast i raden. Eller i varje fall rikare än grabbarna i lådan intill. Och de är nog så tråkiga att ha att göra med att man vill inte ha kontakt med någon. Nej, jag fattar. All den här framgången har ju också kostat ganska mycket för dig på flera olika plan. Som det står på baksidan av boken att du levde i en värld av patentstölder, utpressning, spioneri och sabotage. Uh-huh. Innan vi kommer in på det spåret så blir jag liksom nyfiken i vad är det som driver dig? Vad är det du älskar med att uppfinna saker? Alltså det att... Beskriv känslan. Att man utvecklar en vision. Ja. Och den sker ju i huvudet. Och väldigt ofta tillsammans med andra människor. Lagarbetes. Ja, det är det viktiga alltså. Men, när började det här intresset för att uppfinna saker? Jag läste något om en lådbil. Lådbilen då var jag väl 12 år. Då började ju då pojkarna på våren att slakta barnvagnar och plockade av hjulen och hjulaxlarna och gjorde lådbilar som man åkte ner för backen. Va? Mm. Och då hade jag en vision att jag skulle ha en mopedmotor på och åka upp för backarna istället. Medan du tänkte utanför boxen liksom? Ja, man kan ju säga det. Andra hållet om man säger så. Jag skulle åka upp för backen och de nerför. Så att och då åkte jag till skolan med min lådbil och kom in på skolgården. Och den lät ju den där bilen, för den hade ju inte så bra ljuddämpare. Och då stod alltså hela skolan runt den här lådbilen och tittade på den. Mm. Och tyckte, jättehäftigt. Mm. Och det stimulerade till att göra nästa märkliga grej. Och det blev en ubåt, men då var jag ju tonåring. En ubåt som tonåring? Ja. Gjorde du en du gjorde alltså en funktionsduglig ubåt i tonåren? Ja, oh ja. Den står på dykmuseet intill Vasamuseet i Stockholm idag. Men hur kan man göra en ubåt som tonåring? Det finns ju ingen normal tonåring som klarar av det, Håkan. Att göra en ubåt är ganska lätt. Det kan man alltså läsa sig till. Det som är väldigt svårt, det bestämmer sig vilken dag man ska börja. Men det känns ju ändå som att det är liksom på ubåtens väg som du sen liksom har vandrat vidare i livet. Ja, alltså jag tror alltså, gör man en sån märklig sak så kan man ju tänka sig att den personen kanske gör flera märkliga saker. Mm. Vad tror du om min uppfinning? En resetandborste som innehåller 10 tandkrämsklickar i själva tandborsten. Så man bara trycker ut lite och så har man tandkräm och kan skölja den. Och sen nästa gång kan man trycka ut en till klick som liksom ligger i själva tandborsten. Ja. Vad tror du om den? Alltså det är så här va. Att jag berättar aldrig om det var bra eller dåligt. För att jag vill att man ska tänka efter själv. Och tänka på möjligheten att eventuellt göra nästa steg. Kan du inte bara erkänna att det är fullständigt briljant och slår alla dina uppfinningar du någonsin har gjort med resetandborsten? Då bryter jag ju från min egen regel här. Så att jag säger, gör ett försök.
Gör ett försök med den här tandborsten. Gör ett försök med tandborsten. Ja. All den här framgången du har haft som uppfinnare har ju också gjort att du har blivit liksom föremål för, det är spioneri, det är kanske avlyssning, stölder och rättstvister i typ 30 år. Kan du liksom, vid hur många tillfällen tror du att man har hemligt spionerat eller försökt komma över dina uppfinningar? Alltså jag vet inte det. Det är ju andra som har hållit på med sånt där. Vi har ju en speciell polis som hjälper till med det här i Sverige. Säpo varit inblandad? Ja, så är det ju naturligtvis. Jag läste i någon artikel att man misstänker att din telefon till och med varit avlyssnad av olika företag och så. Alltså det kan jag inte svara på eftersom jag inte har hört vad de kan höra i andra änden. Nej. Så att det är en omöjlighet att veta. Men det är nog möjligt att det är så, ja. Det står i patentlagen paragraf 57 att om någon avsiktligt gör patentintrång så är det upp till 2 års fängelse om det är avsiktligt. Mm. Den lagen ändrade man förra året, alltså 2021, till 6 års fängelse. Från 2 års till 6 års fängelse. Det är bara en hake med det. Det har aldrig tillämpats den lagen. Aldrig? Det är ett brott utan straff. Tidigare så slapp man 2 års fängelse. Nu har man ändrat det så nu slipper man 6 års fängelse istället. Var det en förbättring eller sämre? Hur, om lagen verkligen hade tillämpats, alltså hur många gånger tror du att, utan att prata om enskilda fall, men hur många gånger borde folk suttit i fängelse för att de har försökt tillskansa sig? Då kan jag säga så här, va? Att rent filosofiskt sett så vore det bra om det blev någon gång då och då. Så man liksom visar att vi värnar om de människor som har skapat saker i Sverige. Så att det ska fortsätta tillverkas i Sverige. Innebär det här att man som liksom en framgångsrik uppfinnare måste ha extra säkerhet hemma och sånt där? Ja, det är ju människor som hjälper till med sådana saker och ger råd och ser till att det finns ett skydd. Va? Så är det ju. Men liksom, vad har du behövt tillämpa för säkerhetsåtgärder? Det här är ju spännande. Ja, alltså jag tycker det är lite tragiskt istället. Jag vet inte. Ja, det förstår jag i ditt fall. Men liksom, man blir nyfiken på vad du behövt göra. Ja, alltså det har väl gjorts lite, ja. Det finns skrivet en del om det där och jag tycker det är lite jobbiga saker. Ja. Så att jag vill helst ducka på det. Ja. Men det känns som att just de här säkerhetsgrejerna, det är inte någonting du vill prata om särskilt mycket. Man vet ju väldigt lite om det, va? Du är inte så inblandad själv i den. Nej, och sen är det väl tur liksom. För skulle jag veta om det så hade jag väl inte suttit här, va? Nej. Det är fatalt. Men har du liksom någon gång varit rädd för ditt eget liv? Nej, man är ju aldrig rädd om sitt liv mer än en gång, va? Det är sista gången. Jag kan inte svara på det, hör du. Nej. Men det är klart att visst har jag varit med om när man har varit ute och rest och sådär att att man helt plötsligt har folk som man inte hade räknat med som följer med en hela tiden. Som är alltså säkerhetsfolk. Va? Och då blir man ju lite bekymrad. Va? Därför att man kanske hade sett fram emot att få träffa vänner och gå ut och äta på restaurang. Fattar. Men alltså, det känns ju ändå som alltså, man är begränsad på något sätt. Va? Och man börjar helt plötsligt att tänka, varför får inte jag gå ut och göra det där? På egen hand, det är det som är. Så under liksom hur lång tid hade du Säpo beskydd? Det var väl i och för sig under ganska lång tid, va? Men jag vet ju inte vilken omfattning och så det är. Nej. Men det är klart att ja, det finns ju sådana saker som har tillämpats. Men man vet ju inte om det var bra eller dåligt. Uppenbarligen har det ju funkat i alla fall. Ja, precis. Och det är det viktigaste. Det är det enda man vet. Va? Men när man pratar med politiker och sånt så är det ju jättejobbigt att leva under en sån begränsning ja, i livet. Jo, det finns ju en kvinnlig politiker här som skulle blivit avrättad vid Almedalsveckan. Va? Så att jag menar, det är ju trots allt en verklighet. Du har ju också varit inblandad i många rättstvister som du ju blir med patent och så vidare. Hur har, om man tänker i stora hela, hur har det påverkat dig? Att folk har försökt ta uppfinningar och så vidare? Hittills
så har det aldrig gått med vinst för de som har gjort försöken. De har förlorat. Ja, det är bra. Men ja, jag tycker det är tråkigt att det är så. Och jag vill faktiskt verka för att det inte ska inträffa för andra. Det har blivit någon sorts målsättning för mig. När har du varit som mest på liksom botten av ditt liv? Alltså när saker och ting drar ut så på tiden. Rättsvist i alla fall. Att det allvarligt påverkar möjligheten att göra, att fortsätta göra saker. Det är ju tråkigt. Men alltså, gör man någonting som blir värdefullt så får man problem. Och vill man då undvika att få problem, gör lite dåliga saker, då blir det ingen som kommer att ska stjäla och bråka med dig. Nej. Men om vi vänder till en lite gladare stämning så har du ju de senaste åren liksom, du skänkt vad gör du med pengarna som du har dragit ihop? Det är inga problem, det är bara att ge bort dem. Det är inga problem. Vad är det du finner, vad är det som gör att du gärna gör det? Att min ambition har aldrig varit att bli rikast på kyrkogården. Nej. Och förutom att ge bort pengar, vad är mer gör dig glad i livet? Vad blir Håkan Lands lycklig av? Ja, alltså det är ju att träffa människor som jag tycker är trevliga. Mm. Det betyder väldigt mycket. Hallongrottor? Nej, hallongrottor. Nej, det säger mig ingenting. Det... Du blir inte lycklig av hallongrottor? Nej. Hur kan man inte bli lycklig av hallongrottor? Därför jag vet inte vad det är. Va? Jag vet inte vad hallongrottor är. Nej, skämtar du? Ja. Vadå, du? Kan du visa mig en hallon? Hur kan du ha missat konceptet hallongrotta? Nej, jag har missat det. Det är ju helt obegripligt. Det är ju den mest kända bakelsen i Sverige typ. Sådana där. Alltså det är hallongrotter. Ja, men då vet jag vad det är för någonting. Jag visste inte att det heter hallongrotter. Men är det så bra? Jo, men det vill jag mena är ganska bra. Det är lite en smulig kaka som smälter i munnen och så lite seg hallonsylt på toppen. Är det det? Ja. Kanske är det du och jag som springer ner till ett fik och tar varsin hallongrotta när vi är klara här. Ja, det tror jag. Det är kanske en bra grej. Men innan du och jag går på attack mot hallongrottor så tänker jag att du ska få avsluta den här podden med ett tal till nationen som vi brukar med våra gäster. Och då kommer jag sätta på nationalsången så du ska få i öronen så vi hittar den här högtidliga stämningen. Och så får du bara säga på uppstuds vad du vill till nationen Sverige. Nu tappade Håkan Lands lite energi igen. Jag är väldigt ställd, va? Ja, det är lite... Du tror att jag inte kommer på någonting nu? Nej, det kanske jag inte. Jag tror att du har det i dig. Nu får du bara ha ett tal till nationen på uppstuds. Ja. Då spelar vi nationalsången. Om det fanns fler människor med civilkurage skulle vi leva i en betydligt bättre värld. Det är min förhoppning. Kort och kärnfullt är ledorden när Håkan Lands håller sitt nationaltal till Sverige. Tack för att du var med i topp 1 i Sverige. Sveriges bästa uppfinnare, Håkan Lands. Tack för det.